Här uppe går tranparet med två stycken ungar. Det är inte så ofta man får se tranor i det fria. Och särskilt inte om de har ungar. Då är de särskilt vaksamma. Den älgen jag fotograferade här för en stund sedan. Den hör också till det här området. Nu har jag satt mig i ett gömsle och det gör det att svanarna beter sig mer naturligt. De är inte lika rädda längre som när de ser en människofigur.
Det här är vad som syns utav gömslet. Det blåa här, det är ett sånt här byggnät som de har på stora byggen. Ett helt dagis med kanadagäss är det här i viken.